hur kommer det sig att du sjunger på finska nu för tiden? När bytte du liksom och vad skedde? Egentligen så bytte jag språk under Charlies-tiden 98-99. Och det finns en lång historia, men för att göra den kort så jag har ett förlag och gör låtar och så tog jag kontakt till olika skivbolag och förlag när jag hade gjort låtar på finska. Just det. Och när de hörde de här finska låtarna och hörde det här vårt sound och det här grejen, så då kom det därifrån idén att Charlie skulle börja framföra det här på finska. För mig var det ju väldigt roligt när för att jag hållit på ganska många år. Mm. Så det var ju väldigt roligt att få komma in på en helt ny marknad och göra en helt ny grej. Mm. Och nu tycker jag idag att nu känns det väldigt naturligt att sjunga på finska. Det är nästan så att när jag ska sjunga på svenska så får jag nästan fundera att hur var det nu egentligen? Mm.